Malin, hur går det? Ska vi göra ett provåk? Vi bara följa hem. Nej. Det blir jättejobbigt. Fan, Elin, det ser så jävla bra ut. Pulka proffs kan man säga. Jag vet inte riktigt vad det är för taktik här, Elin. Nu åker du, vet du. Bara upp med benen. Gud vad bra att det stoppades där. Ja, vi måste hitta en pulkabacke. Alltså det här suger.